Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video så ska vi sy och jag ska visa er hur man kan sy in ett plagg. I det här fallet en jacka som är lite för stort. Så jag har gjort flera videos på det här ämnet. Hur man kan anpassa eller justera kläder som man har. Och därmed få helt nya plagg. Eller bara helt enkelt fixa till någonting som är lite för stort eller lite för litet. Så idag behöver vi följande. Vi behöver en tygsax, någonting att mäta med, knappnålar, krita, en matchande tråd och en sprättare. Så vi har den här typ jackan, eller vad man ska kalla den för, som en grövre skjorta nästan. Och den är alltså lite för stor. Så obs att det här inte fungerar om det är så att man ska göra den betydligt mycket mindre. Utan nu är det liksom, det finns vissa, ändå vissa ramar som man måste hålla sig inom för att det här ska bli bra. Så vi ska göra det här på absolut enklaste sätt. Så vi ska egentligen bara ta in den här i liksom sidosömmen. Och sen ska jag även piffa upp den lite ner till. Så vi rör ingenting upp till här i axlarna. Det skulle vara mycket mer komplicerat och man skulle nästan bli tvungen att helt och hållet sprätta loss bitarna och liksom göra om konstruktionen. Och det vill vi inte, så se till att den passar någorlunda upp till i axlarna alltså. Men när det kommer till själva bredden på framstycket och bakstycket så är det relativt lätt att justera. Så jag ska börja med att faktiskt korta den här kortan eller jackan betydligt ner till och helt enkelt ge den en liten ny look här. Så jag viker in önskat här. Och jag kommer ju att sy in den på sidorna också, men det kommer jag göra efteråt. Så jag viker in nu bara för att liksom se hur vill jag ha den här. Och jag använder mig av den här knappen här bara för att liksom mäta. Nu är det så praktiskt att den här skjortan i sin originalform har liksom som, det går upp på sidorna. Slits vet jag inte riktigt om det heter, men ni förstår vad jag menar, så den är liksom oval. Själva framstycket och bakstycket är liksom ovalt och det går upp på sidan. Så det är det jag kommer utgå ifrån här när jag förkortar den här nu. Så jag vill helt enkelt ha den helt rak så här. Så jag använder mig av den här slitsen som redan finns. Och där den liksom slutar, eller börjar snarare. Där kommer jag att, där kommer mitt nya avslut att bli. Så nu vill vi bara se till att det här är rakt först och främst. Så använd er av måttbandet till det och mät på flera utvalda ställen runt omkring och bara se till att det är samma mått. Ibland så tycker man att ögonmåttet räcker, men better safe than sorry. Så nu när vi har nålat så kan vi klippa och vi känner oss säkra på att det är så vi vill ha det. Vi kan även passa på att prova den. Innan vi klipper, när vi är säkra på att ja, så här kort vill jag ha den, då kan vi klippa bort överflödet. Nu kan vi göra på lite olika sätt här och det beror på hur snyggt ni vill att det ska se ut här på insidan. Jag har ju bara klippt rakt av här och det här tyget, det är väl lite grann canvasaktigt eller typ som en finare, ett finare jeanstyg skulle man kunna säga. Så det fransar sig inte jättemycket. Så jag har ju bara klippt av här och det är såklart ganska fult att lämna det så här. Men det man kan göra är att se till att man klipper snyggt. Man kan också använda sig av en zigzag-sax. Och så kan man bara sy vanlig raksöm och sen kan man antingen sy zigzag-söm bara för att bli av med själva fransandet, så att säga. Och det är det som jag kommer göra nu, i och med att vårt tyg fransar sig lite grann. Så innan jag syr själva raksömmen så går jag runt hela
hela omkretsen med en zigzagsöm. Och observera att det är inte den här som kommer synas, utan det här är bara för att det inte ska fransa sig och bli superfult på insidan, trots att det inte kommer att vara synligt när man har den här på sig. Okej, så vi ska lämna den så länge. Så vi ska nu ägna oss åt att ta in den på sidorna här innan vi gör den här sömmen ner till. Och jag vill egentligen göra den här så mycket mindre som det går. Och att det fortfarande är snyggt, så att säga. Då ska vi se, en sak som vi behöver göra här, i och med att jag ska sy in ärmen också, eller ärmhålen så att säga. Ni ser att det är flera stycken som liksom möts här. Och det är liksom dubbla sömmar och grejer. Och det, om man inte tar hänsyn till det och bara syr rakt över med en rak söm, då kan det bli ganska fult. Så vi sprättar upp där. Och sen kommer vi såklart att sy ihop det igen. Så vi sprättar upp precis i själva ärmhålet där liksom framstycket och bakstycket möter ärmen. Resten, ni kan ju sprätta upp det om ni orkar, men det är inte nödvändigt. Nu ska vi bara mäta ut hur mycket vi ska sy in den här. Nu beror det på hur skjortan ser ut, eller jackan ser ut, som ni ska ändra på. Men ni kan också svänga in den lite. Om det är så att ni vill ha en lite figursydd. Så om ni har någonting som är väldigt rakt så kan man sy in den lite grann i midjan. Och det kan man göra ganska lätt med bara antingen ögonmått eller bara ta något plagg som ni har som är lite insvängt och liksom kopiera det. Men det här är ju en väldigt unisex plagg. Så vi kommer inte att göra något sådant idag, utan vi kommer bara följa den här raka sömmen som den är. Så jag har tagit bort här 2,5 cm ungefär, 3. Så jag mäter det med mitt måttband, eller om ni har en linjal, från kanten hela vägen, bara så att jag är säker på att det är liksom samma längd hela tiden. Ni kan sedan använda den här kritan, textilkritan, för att liksom rita ut ett streck så att det blir lätt att bara följa det sen när ni syr. Och sen så kör vi helt enkelt med raksöm. Och jag körde dubbla sömmar här. Egentligen bara för att jag ville ha lite extra stadga. Och nu när vi har gjort det så syr vi med zigzag. Och det här är ju bara för att liksom förhindra att det fransar sig. Så det här kommer alltså inte att vara synligt. Utan det är bara för att det inte ska vara helt galet på insidan. Så det är alltså själva sömsmånen som vi kör med zigzag. Och där vi sprättade upp i ärmhålet, där så syr vi ju bara igen nu när vi har justerat själva sidosömmen.
Jag tar bara en liten titt här på sömmarna som jag gjorde här. Och är det så att man klantar sig med en söm, så istället för att sprätta upp den och göra om, så kan ni faktiskt bara, som jag gjorde då, eftersom jag sa att jag gjorde dubbla sömmar, göra en ny söm, bara någon millimeter innan liksom. På det sättet så är det bara den innersta sömmen som kommer att synas. Så det kan vara ett litet tips, speciellt användbart om man är ny och kanske har svårt att få till det här perfekta resultatet i början. Då ska vi ägna oss åt den här follen ner till, nu när vi har fått ordning på sidorna. Och vi ska även här göra dubbel söm, men den här gången så kommer det ju att vara synligt eftersom det är en foll. Så försök vara noggranna med att det blir snyggt och se till att ni använder er av de här utmärkningarna på pressarfoten. Man kan följa antingen den yttre kanten eller den här inre kanten brukar man följa när det är dubbelsömmar eller tvillingsömmar. Nu har jag dessutom strukit med strykjärn här, så att det är riktigt snyggt och prydligt nu. Små saker som ni ska tänka på är när ni möter en annan söm som ni liksom går tvärs över, som till exempel i armhålan eller här ner till, så är det viktigt att ni liksom ser till att allt tyget ligger åt samma håll. Att det antingen är delat på mitten eller att det liksom ligger i samma håll som det gjorde innan, så att det inte blir buckligt. Det var allting för dagens video. Tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera och vi ses nästa gång.